Sist jag grillade så köpte jag en 1,3 kilo flintastek. Det är lagom. Den var jätteäcklig. Jocke, när är det man ska grilla? Du förstår, det är egentligen nu man ska grilla. Och hur länge har grillen varit igång? Typ en timme. Hur länge av det har vi grillat? Ungefär 45 minuter. Ja. Men å andra sidan så har vi fått... Vi började ungefär 45 minuter för tidigt man då. Ja, men nu har vi ändå fått just typ all kol man kan behöva. Dagsbehovet. All akrylamid som finns i universum. Ja, precis. Mer basket hemma. Ja. Ja, sa han helt så här. I skräck. Skräckblandad förtjusning. Ja, glädje. Ni hörde så här. Maria, det är klart jag vill spela basket. En härlig man vi har där borta.